Hej hej på er, jag hoppas allt är bra. Med mig är det toppen bra. För idag så ska jag nämligen göra en beauty swap. Och alltså, det här är liksom himmelriket. Att göra en beauty swap. Och den här beauty swapen gör jag tillsammans med Lisa Lobotomy här på YouTube. Jag kommer länka både hennes kanal och hennes video i beskrivningen. Så ni kan kika in den. Men alltså, jag är så exalterad så jag tycker vi sätter igång. Jag har en sax här. Så vi kan klippa upp lite här. Alltså, det här är liksom rena drömmen. Ända sedan jag såg liksom Antis och Therese Lindgren beauty swap så har jag velat göra en. Men det är inte blivit av bara. Alltså, bara sliter. Här är kartongen. Åh! Ligger kort i. Jag måste kolla. Jag vet inte vad jag ska göra av allt. Åh! Det här ser ut. Jättesött! Hej! Så roligt att detta ska... Så roligt detta ska bli. Jag hoppas jag har lyckats hitta produkter som du inte har och som du kommer att gilla. Har skickat några av mina favoriter. Kramar. Alltså gud. Hon hade skrivit en text som bara var till mig. Alltså tack så mycket Lisa. Men autofokus. Snälla samarbeta nu. Vi sätter igång. Alltså gud, kolla vilka fina papper. Sånt här silkespapper. Jag måste flytta kameran lite. Se, ursäkta, men så jag kan få lite space här. Ja, jättefint med hjärtan på. Här har vi första. Dessa funkar både till vardags och fest. Undrar vad det kan vara för något. Jättefint papper med. Och så är det så här bubbelplast. Tycker jag är kul. Åh, jag ska lösa ögonfransar. Adele. De här har jag inte testat. Åh, de är jättefina. Jag är jättedålig på att använda, men jag har faktiskt lösa ögonfransar. Åh, det här ska bli jättekul att testa. Jag hörde jättemycket. Jättemycket. Alltså, jag kan inte ens prata för jag är så exalterad. Jag hörde jättemånga som älskar Adeles. Vad heter det? Lösa konferensar. Alltså jag är helt till mig. Vi ser. Tar vi här. En superfin färg till hösten. Undrar vad det kan vara. Åh, det här är så kul. Alltså, så himla exalterad är jag. Bara jag slänger allt på skrivbordet här. Åh. Jag får inte upp den. Så gör vi. Ännu mer inslagen. Åh, en läpppenna från Isadora. Jag älskar deras läpppennor. Det här är i färgen Heather. Den här har jag inte testat. Åh, det ska bli skitkul för jag älskar Isadoras läpppennor. Jag har några själv. De är superbra. Åh, gud vad kul. Nu rinner det ögat med. Ska vi se här då. Denna passar bra till torra höst och vinterhänder. Spännande. Hon har slagit in det så fint med. Och jag hoppas bara hon blir nöjd med de produkter jag skickat henne. Alltså. Åh, en handkräm från Soap & Glory. Jag har aldrig testat någonting från det här märket. Det ska bli skitkul. Och jag behöver handkrämer. För jag har ju så jävla torra händer nu på hösten och vintern. Tack så mycket Lisa. Ska vi se här då. Här var något annat. Detta är en av mina absoluta favorit. Of all time. Hoppas du också kommer gilla denna.
Men vad det här är. Sjukt spännande. Alltså. Det här är som julafton alltså. Det är liksom himmelriket. Riket. Åh. Oh. En ögonskuggsborste. En blending brush. Åh. Oh. Gud vad kul. Jag behövde verkligen ha en ny blending brush med. Åh, oh, tack så mycket Lisa. Jag ska inte säga tack så mycket efter allt. Men alltså, jag är så himla... Alltså, jag är så otroligt glad. Alltså, det här är superkul att göra. Nu vet vi igen. En liten sak som passar till vinter. Spännande att se. Alltså, gud. Jag är så exalterad. Alltså, jag vill bara sitta och öppna. Bara riva upp alltihop. Men, så gud. Det är sjukt kul. Försvann min röst också. Åh! Oh, en handsprit! Åh, oh, jag måste öppna och lukta. Oj, den luktar jättegott. Oj, nu råkar jag trycka upp lite här med. Åh, oh, den luktar jättegott! Det här är doften Vanilla Cupcake. Och det är en pocket handsprit ifrån Bath & Body Works. Alltså gud, jag har aldrig haft en sån här liten. Gud, den här kommer jag slänga ner direkt i min väska. Som jag har till jobbet. Gud vad bra. Jag har velat ha en sån här jättelänge, men det har inte blivit att jag köpt. Åh, oh, tack. Ska vi se här då. En av mina favoriter till hösten. Spännande. Alltså det är så himla kul det här. Alltså det är jättesvårt tycker jag att skicka produkter som jag tror Lisa kommer tycka om. Men jag hoppas hon tycker om dem. Ja, alltså. Oh my god. Hur snygg är inte detta? Det är från China Glaze och är i färgen Dressstick. Och jag älskar nagellack. Åh, tack. Den här kommer jag definitivt måla naglarna med idag efter jag har gjort den här videon. Alltså sjukt snygg. Och de kommer passa sjukt bra till mitt hår med. Åh, tack! Alltså, överexalterad. Ja. Aj, tack. En favorit. Ett favoritmärke när det kommer till läppar. Åh, ett läppstift. Åh, jag behöver ha nya läppstift. Så det här ska bli sjukt kul att testa. Jag har inte så himla många. Alla är typ... Åh, oh, Milani! Åh, oh, jag har velat testa det här. Det här är i färgen Uptown Mall. Alltså gud, jag måste öppna det här. Jag måste swatcha det. Alltså gud, jag har velat beställa läppstift från Milani jättelänge. Det har inte blivit av bara. Åh, oh, gud, vilken snygg färg. Nu är den här jävla flugan här igen. Försvinn! Alltså, gud. Sjukt snygg. Och lukt... Åh, gud. Den luktar ju sjukt gott också. Alltså, du har prickat in allt helt rätt, Lisa. Alltså, helt otroligt. Ta nästa här då. Hoppas att du någon av dessa tre passar dig. Oh my god. Shit. Åh, oh, den sleek palett. Vad heter det? Blush. Rouge heter det. Åh gud, jag har också funderat på att beställa den här. För jag har en, vad heter det? En ögonskuggspalett från Sleek. Och den älskar jag. Den är jättefin med krämiga färger. Åh. Oh. Så, vilka fina färger. De här kommer vara sjukt snygga. Alla tre kan jag säga dig. Oh, tack så mycket. Och jag behöver mer rouge. Jag har bara två stycken. Lite pinsamt. Ja. Det är det näst sista. Ett av mina favoritmärken. Hoppas du gillar denna också. Åh, oh, gud. Aha.
en slipalett. Eye Divine i Sunset. Alltså gud, jag måste öppna och kolla. Den här har jag inte, jag har ju bara en palett. Alltså gud, jag är sjukt exalterad. Alltså gud. Oj. Vilka, jag ska ta bort den här plakaten. Alltså, ser ni vilka fina färger? Alltså, lite brun, liksom koppar, lite blå, guld. Alltså, gud, den här kommer bli skitsnygg, Lisa. Åh, tack så mycket. Nu har jag en till ögonskuggspalett. Alltså, de här är sjukt, sjukt bra. Och priset på dem är ju kanon. Alltså, gud. Nu ska vi se. Sista produkten. Alltså jag vill inte att det här ska ta slut. Min nog mest använda produkt. Spännande. Alltså jag är helt galen. Alltså jag är så himla glad att Lisa ville göra det här med mig. För det är liksom en YouTubers dröm. Dröm. Alltså det här. Att göra en beauty swap. Alltså de som har så här, det här sminkintresset. Alltså det. Och jag liksom fick ju mitt sminkintresse. Oh my god. Alltså. Den här passar så perfekt. Jag hade tänkt att beställa hem den här. För mina ögonbryn har blivit helt fucked up. Alltså. De ställer sig åt alla håll och kanter. Och alltså Lisa. Du har träffat alla produkterna helt rätt. Alltså. Helt sjukt. Det här är alltså NYX Control Freak Eyebrow Gel. Den ska alltså hålla ögonbrynen på plats. Jag har hört så bra, mycket bra om den här produkten alltså. Gud. Åh, tack så mycket Lisa. Det har varit jätteroligt att göra den här beauty swapen med dig. Och jag hoppas att ni tyckte om den här beauty swapen. Alltså, jag kan inte sluta le och kolla på de här produkterna. Jag är så, alltså, jag är uppe i sjunde himlen alltså. Det är så jävla fina grejer. Men jag hoppas i alla fall ni tyckte om den här videon. Och glöm inte gå in på Lisas video och kolla in vad jag skickar till henne. Och glöm inte att prenumerera på Lisa om ni inte redan gör det. Så ses vi snart igen. Hejdå! Love me like you do, la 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 me like